Avslutningen så långt 5-3 för hemmalaget. Och här kommer nästa möjlighet för Freja. Ja, det är riktigt bra frispark. Det är bara att se och njuta. 1-0 hemmalaget. Och vilken drömträff han får. Till och med att Akanovic tar en lång löpning för att gratta målskytten Filip Wiström, som bjuder på ett riktigt tjusigt mål. Ytterbacken Filip Wiström alltså, med det där målet. Och vilken pangträff. Avslutningen så långt 5-3 för hemmalaget. Och här kommer nästa möjlighet för Freja. Ja, det är riktigt bra frispark. Det är bara att se och njuta. 1-0 hemmalaget. Och vilken drömträff han får. Till och med att Akanovic tar en lång löpning för att gratta målskytten Filip Wiström.